Per Lärström, tänk efter lite stopp. Det är jättehärligt att ni har klätt upp er jättefina, men vi har en show att köra här, så du. Alltså, du har redan haft 2/3 av ett av 90-talets största band i världen på den här tv-showen den här säsongen. Det här var ju förbanden, nu kommer den riktiga showen. Åh, nu kan du lämna in. Ja, okej. Okay. Mina damer och herrar, playback! Crucified. Ja, jag tjafsade lite där, men det blev ju roligt det här ändå. Men du sitter kanske där hemma och tänker på, ska jag rösta på det här? Nej, det ska du faktiskt inte göra, men däremot ska du rösta på det här ikväll.
jobb. Ert jobb att rösta vidare. Era favoriter ser nu till att göra det. Det kan göra hela vägen fram till 22 och 25. Det är då vi kommer tillbaka med den så kallade resultatshowen. Nu närmast här i TV4 blir det premiär. Härliga tider när Jonas Karlsson, Peter Magnusson och Henrik Dorsin ska återuppleva ett gammalt boyband i Boy Machine. Missa fram till världen inte det. Vi ses efter nyheter. Tack så länge.